I veckan var det premiär för Rent i Ali gymnasium. Blott 15 år gammal förverkligade Sabahuddin Sabani sin dröm och satte upp den välkända musikalen. De medverkande har rekryterats från hela Västsverige och under 2 år har Sabahuddin och hans nya vänner repeterat pjäsen. Valet av musikal var självklart enligt den unge regissören. Första gången jag såg Grant så blev jag tagen utav den. Den har en så bra story. Just det att det cirkulerar det här med HIV. Det har ökat väldigt mycket i vissa länder och vissa länder har det sänkt. Och det är ett så viktigt budskap. Alltså folk måste veta vad det är för något. För det är oftast man inte vet vad HIV är. Och den här musikalen den berättar allting. Då får man se hur det går till när man har HIV. Att man kan dö, att HIV är en sak som man inte kan bota. Okej. Så det är väldigt bra budskap, så det är därför. Så hur bar du dig åt här nu för att förverkliga den här drömmen att sätta upp Rent? Först så fick vi fråga efter rättigheten till musikalen. Så det blev fixat, vi fick tillåtelse till det. Och sen hade vi en audition i Kungälv, Nördinge och Göteborg. Som vi gick och letade runt. Fast vi blev inte helt nöjda med alla roller. Så vi fortsatte att leta i några veckor till. Men nu har de fulla ensemble. Varifrån kommer de medverkande? De kommer från Göteborg, Trollhättan och Ale. Vad har de för bakgrund? De är helt vanliga skolelever. En av dem har varit skådespelare i en av SVT:s dramaserier, Riverside. Men annars har de gått i musikal eller vanliga ämnen i skolan, gymnasium. Och hur länge har repetitionerna pågått? Jag började jobba med Rent för 2 år sedan. Men repetitionerna har hållit på 1,5 år sedan. Och den senaste huvudrollen kom för bara 3 veckor sedan. Oj. Så, ja. Och hur många föreställningar blir det? Det blir 4 stycken föreställningar sammanlagt. Är det med skolföreställningar? Med skolföreställningar, ja. Och när bjuds allmänheten in? På lördag. 16.00 och 18.00. You sound sad. I can't believe you too after everything I've done. Ever since our wedding, I'm glad they see I can do all out. Rent är ingen lätt musikal att sätta upp. Rekvisitan ställer stora krav och scenografin är mycket avancerad. Och de aktiva, de framför allting på originalspråket. Vilken rollfigur har vi här? Jag spelar Mark i Rent då, som är en av huvudrollerna. Och jag är en liten ensam person som vill spela in en dokumentär som jag kan, så jag kan bli känd då. Med mina dokumentärer om hur det verkliga livet är och sånt där. Så. Hade du sett Rent innan du sökte till den här musikalen? Ja, det hade jag gjort och jag totalt älskade den. Jag blev helt förälskad i den och har velat själv liksom vara med i den musikalen och tänkte, åh gud, tänk att sätta upp den själv eller något sånt där. Men, och så fick jag reda på då att de skulle sätta upp den här och då blev jag så glad och anmälde mig direkt och fick komma på audition och så. Och att få den här rollen? Det var väldigt stort. Och nästan roligare att det, eller så, just den här rollen var väldigt rolig att göra. För att det krävs mycket för att göra den. Och mycket text att komma ihåg och mycket sånt, men det är riktigt kul. Och vem är du egentligen då? Egentligen är jag Ann-Sofie Andreasson. Wow. Och tjej. Hur bär man sig åt då för att lära sig en sån här stor roll som detta är? Man går in för det väldigt hårt och tränar väldigt, väldigt mycket. Och gör det bästa situationen och jag har kollat på filmen säkert 50 gånger. Och nu är det närmaste tiden och det gäller att gå in för rollen och känna rollen liksom. How do you talk about real life when real life getting more life?